så heter jag Armin Scholle. Jag jobbar här på Gotlands museum som konstkonsulent och också som konstakutåkare. Alltså åker ut i skolan och gör konst med dem. Det är min uppgift här. Jag har aldrig tyckt det var intressant med konstmuseer. Hur skulle ni kunna få mig att gå dit, tror du? Ja, det är verkligen framtidens uppgift. Jag tror det finns olika delar för det inte har funkat så mycket med skola och ungdomar att komma till konstmuseet. Men jag vill gärna att det blir någon mötesplats mycket mer än det nu. Nu är det så ofta att museer är så stängda rum. Jag vill gärna att det blir lite mer som bibliotek. Om man går till Amedals biblioteket till exempel, då är det mycket mer man kan göra och fika och för småbarn, teater och olika saker. Jag vill också att museer och konstmuseer blir mycket öppnare och vänder sig mer aktivt till alla människor, alltså olika åldrar men också invandrare, och så att man är aktivt i att leta upp målgrupperna. Hur tror ni att ni kommer jobba med det här i framtiden på museerna sen? Ja, det som vi behöver ha här, som jag nu pratar för konstmuseets del, som är en del av Gotlands museum. Det som vi behöver ha är en konstpedagog till exempel, alltså en som verkligen jobbar aktivt utåt. Och det börjar med att hitta pengar, för som just nu finns inga pengar för att anställa någon. Vad är det som lockar dig att gå tillbaka till museer överhuvudtaget? Så det som lockar mig mest är det som konsten kan. Och nu finns det många olika museer, men oftast går jag helt yrkesmässigt till det konstmuseet. Men det finns så mycket annat också. Men det som lockar mig är det som kan ske när det funkar mellan konsten och mig som betraktare. Att jag står där och blir förtrollad på något sätt. Att jag börjar tänka eller känna, eller det händer något med mig som gör att jag får tankar som jag inte haft innan. Och det som jag, det är kanske konstens stora grej. Att vi börjar tänka och känna en mötesplats med mig själv. Alltså jag tänker, och sen kanske jag kan ju prata med dig om just de här konstverken som jag sett innan. Tack så jättemycket. Ja, tack så mycket.